Matte 2, uppgift 14.07, och nu så ska vi lösa ekvationssystemet grafiskt. Och med grafiskt menas att du får, att du ritar upp linjerna, alltså att du ska ha en bild att titta på och läsa av ekvationssystemet. Och lösa ett ekvationssystem handlar om att hitta en skärningspunkt. Du behöver veta att y är lika med kx plus m, det är ju en linjesekvation, det vill säga här har vi en linje och här har vi en annan linje. Och två linjer, ja då kan vi kanske hitta en skärningspunkt förhoppningsvis. Då ritar vi upp de här. Du kan rita det på dator eller på miniräknare. Jag visar hur jag gör det här lite snabbt nu, eftersom jag har några års erfarenhet på nacken. Jag har ju y lika med kx plus m. M är ju alltid vart den skär y-axeln. Det är alltid lätt att hitta. Det är ju en etta här. Det vill säga jag sätter pennan i 1 och k-värdet är siffran framför x-et, det vill säga en etta här. Och då så har jag pennan i m-värdet på y är lika med 1. 1 ut, 1 upp, sätter en ny punkt där. 1 ut, 1 upp, en ny punkt där. 1 ut, 1 upp, en ny punkt där. Sen drar jag linjen med min linjal här genom de här. Så kan jag dra den här hur långt som helst. Den här linjen heter y är lika med x plus 1. Nästa, då har vi minus 2x plus 3. M-värdet är en 3. Och k-värdet är minus 2 den här gången. Det vill säga det är en avtagande linje, den går så. Och då sätter jag pennan i en 3. Och minus 2, ja då går jag 1 ut. Och eftersom jag har minus så måste jag gå neråt nu. Och nu är k-et en minus 2, det vill säga 2 steg ner och en ny punkt. Sen håll kvar pennan där, 1 ut, 2 steg ner och sätt en ny punkt. Ta din linjal, dra linjen och då ser du att här hittar jag en skärningspunkt. Och då ska vi faktiskt räkna ut den, men det är ju inte helt lätt utan en miniräknare eller dator. Jag fick använda en dator för att titta på denna. För det blir inte helt jämna tal, men det är den där i alla fall. X-värdet är den, det vill säga här. Och y-värdet är där på y-axeln. Så de där fina decimaltalen blev det. Nästa, samma sak, bara att här är inte helt lätt va? Här måste vi först fixa till så att vi har dem på y är lika med kx plus m. Och då tar vi bort allt som inte har med y att göra. En minus 3x på vänster sida och det får jag göra om jag gör likadant på höger sida. Och sen så tar jag minus 1 vill jag få bort och då tar jag en plus 1 och då gör jag likadant på höger sida om likhetstecknet. Och då får jag att y är lika med minus 3x plus 1. Det vill säga k-värdet, alltid siffran framför x-et. M-värdet är bara siffran. Nästa linje, här, vi behöver ju två linjer för att om det ska vara en lösning till ett ekvationssystem. Rensa bort det som inte har med y, för y är lika med kx plus m. Y är självt där, lös ut det. Då tar vi plus 2x där och plus 6. Och då gör vi likadant på höger sida och då får vi y är lika med 2x plus 6. Det vill säga k är en 2 och m är en 6. Och det här ska du också rita på en grafritare egentligen, men jag ska bara rita ut linjerna i alla fall. Och m-värdet är en 1 i första. Det vill säga jag sätter min penna där och sen så går jag ett steg ut och tre steg ner eftersom jag har en minus 3 och sätter en ny där, punkt. Ett steg ut och tre steg ner så sätter jag en ny punkt. Nästa, då har jag m är lika med 6, det har jag där, då sätter jag en punkt där och sen så har jag ett k som en 2, en positiv så den ska växa hela tiden. Det vill säga ett ut, två upp, ett ut, två upp. Sen läser du av vart de här skär varandra. För nu kan du dra den linjen också. Och då för att lösa ekvationssystemet så är det skärningspunkten som är intressant. Ett x-värde där och sen ett y-värde. Och här får du att x är lika med minus 1 och y är en 4. Nu gör du om den, eller skriver du av den här uppgiften i ditt kollegieblock. Sen gör du om den om en liten stund.